Hallå gott folk och hjärtligt välkomna ska ni vara till Pokémonmästarna. Idag hade jag tänkt att vi ska öppna någonting ganska seriöst, ganska stort, ganska pretty damn awesome. Det vi ska öppna idag är ingen mindre än en Blastoise EX-box. Det är faktiskt den första boxen jag köper ur det här, jag vet inte vad det heter, 20-årsjubileumet Red Blue Collection någonting. Det här, ja, de här boxarna i alla fall som släpps nu med alla Generations Booster Packs och de här promokorten. De här boxarna kommer ju komma med Charizard, Blastoise, Venusaur och Pikachu, alla de som är på Artworks här på paketen. De som har släppts nu tror jag är bara Charizard och Blastoise om jag inte minns fel. Så kommer Pikachu EX och Venusaur EX-boxen också. Men vi ska inte snacka bort mer tid utan vi kör igång. Det man får är ett sånt här stort kort. Ett litet promokort med Blastoise och fyra boosters. Så vi öppnar upp den här. Ska vi se bästa sättet. Jag vill bara riva på här på kanten så att säga. Vi kör helt enkelt. Så jag hoppas på, jag har väldigt, väldigt dålig koll på vad som, vad som finns i de här Generations-setten. Men någon nice EX eller något annat trevligt bra kort skulle ju alltid vara kul. Kanske något snyggt, bra fullart kort eller något. Det här, jag var ju superduktig på den här marknaden. Ska vi se här. Jag blir mig inte så mycket om skick på kartonger som ni kanske ser. Men vi kör. Jag är inte en sån som samlar på kartonger längre. Jag var det förut. Men sen insåg jag att fy fan vad mycket plats det tar. Då ska vi se här. Vi börjar med att ta upp. What? Då ska vi se här. Jag måste. Aha, den satt åt det hållet. Då ska vi se här. Hur vi får ut den här på bästa. Där har vi vårat ursnygga. Oj, så. Det här promokortet är typ som, tror jag det var väl Martin som öppnade en sån här box på kanalen. Eller om det var Emil. Kommer inte ihåg. Men det här kortet är i alla fall ett av de snyggaste promokorten som finns. Konstaterade även den personen, vem det nu var. Jag minns inte. men det är riktigt nice med Gyarados och Vaporeon där i bakgrunden. Och så här sjukt snygg, lite tecknat. Nästan tecknad style på artworken. Så även om vi får skit i packen så fortfarande nice med ett säkert kort så att säga. Så har vi boosters. De här Generations booster packsen. Som jag hörde att BR Leksaker var de enda i Sverige som fick ensamrätt. Alltså som fick rätt om att sälja de här packen löst. Och jag har letat men jag har inte hittat. Så ni får gärna kommentera under videon om ni har koll på det. För jag har bara sett de här packen i de här stora boxarna. Men det är lite synd att behöva köpa en box för typ lite drygt 300 spänn. För att få de här Generations-packen. Sen har vi ju också det här kortet som är pretty damn huge. Ett riktigt, riktigt stort Blastoise-kort. Så som sagt, sjukt läcker artwork. Jag funderar på om jag antingen ska skaffa alla de här boxarna och sen rama in alla de här stora korten kanske. Vi får se. Annars så kommer jag nog sälja de här faktiskt. För jag har ingen direkt användning för dem. Men nu har jag snackat i nästan 4 minuter och vi har inte öppnat den där pack. Så vad fan håller jag på med? Vi kör en Pikachu till att börja med. Jag har ingen aning om man ska göra korttricket på den här eller inte. Jag kommer göra det. För jag tror att man ska göra det. Så vi håller tummarna. All right, let's go. Inga kodkort i de här faktiskt. Okej, okay, då kör vi. En fighting energi, en doodoo, en slowpoke, en blixtenergi, en magmar i hollow, riktigt snygg, en flalala baby, red card, grym trainer, riktigt nice. Jag är väl en av de få som blir glada att få trainings. Haunter, nice kort, Swirlix och en Dodrio. Den här är faktiskt ruskigt bra om man spelar kortspelet. Just med tanke på dens ability som är riktigt nice. Men mer om ability och sånt ska jag gå in på i den videon som jag kommer göra någon gång i framtiden där jag pratar om hur man spelar TCG. Vi kör Blastoise. Vi kör
Vi kör Venusaur sist, bara för att Bulbasaur, Ivysaur och Venusaur får för lite uppmärksamhet. Så nu tänker jag uppmärksamma Venusaur och öppna honom sist, för att han är coolast helt enkelt. Och jag vet att ingen i hela världen håller med mig, men det skiter jag i, för att you gotta give Venusaur some love. Okej. Tre kort där. Jag tror inte det här kortricket stämmer på de här, men skitsamma. Krabby, Geodude, riktigt schysst artwork. En eldenergi. Magikarp. En Shona i reverse holo, schysst. En Raichu som ligger och myser i gräset. Ännu en Haunter. Max Revive, put a Pokémon from a discard pile on top of your deck. Riktigt schysst. Altaria, riktigt snygg faktiskt. Med, är det inte Espeon och Dedenne, eller vad den heter? Nej, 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 det är inte sant, det är inte sant, det är inte sant. Holy shit! Oh my god, det här trodde jag inte jag skulle få i det här packet, men det fick jag. Okej, lugna, lugna, lugna. Yes! Yes! Okej, lugn. Holy shit, vad nice. En Charizard motherfucking EX. Okej. Fy fan, vad nice. Nu måste jag nästan pausa videon och hämta plastfickor, men jag la dem här åt sidan lite försiktigt. Holy shit, nu är jag lite i chocktillstånd. Vi fortsätter med Charizard. Det där var jag inte beredd på. Alltså vänta, vi måste. Nu vet jag att den här videon blir forever, men alltså. Så jäkla nice! Okej. Okay. Ja men kom igen. Så det är. Okej. Okay. En Tangela. Tangela var faktiskt en av mina favoriter som liten. En Ghastly. Nice. Psychic Energy. Gött. Krabby. Persian i Reverse Holo. Oh, en Charmeleon. Vilken fin. Den har jag faktiskt inte. En Imakuni. Alltså den här trainen, jag. Ja. Let's just leave it there. Graveler, den behöver jag faktiskt också. Nice. Diancie och Dugtrio. Nice, nice, nice. Okej. Okay. Måste försöka samla mig lite inför sista packet. Generations, Venusaur. Kom igen, Venusaur. Okej, okay, vi kör. Ni kanske märker att jag är lite så här hypad idag. Jag vet inte riktigt vad det är. Det är väl kanske för att jag har köpt en Blastoise-box för 300 spänn och är lite hypad över det. Men jag har också, jag är lite överkött, så det kanske är därför jag är lite extra hype. Okej, okay, Diglett. Paras. Pikachu. En Fairy Energy. Oh, riktigt schysst. En Cloyster i Reverse Holo. En Chikorita. En Clefable. De är ju så ruskigt snygga, många av de här Generations-korten. En Machoke som står och spänner sig lite där i vattenfallet. En Diancie och vårt sista kort. En Gyarados, riktigt nice. Den här har jag faktiskt velat ha, för det här kortet är ruskigt bra i kortspelet. Gött. Så det vi fick idag som är värt att nämna är ju såklart Blastoise EX. Och sen så den här, alltså vi drog en flipping Charizard EX. Sjukt nice. Och Gyarados EX. Eller EX, vanliga Gyarados. Fortfarande riktigt nice kort. Hörni, det var allt jag hade att bjuda på idag. Tills nästa video så får ni ha det bäst. Vi ses då. Tja då! Okay,